Nej, jag skulle filma nu, pappa. Prata nu med han. Nej. Du är snälla. Jävla jobbigt. English only? No, Sweden all. Sweden mar. Sweden mar. English all. Jag går med Sweden. English all. Sweden all. 영어 공부는 미국에서 했어요? 아니요, 스웨덴에서 했어요. 스웨덴에서 했어요? 초등학교 때. 초등학교 때. 근데 직업도 뭐 영어 가르치는 선생님이세요? 네. 티처. 오. 티처. English teacher. Number first. Occupation. 네? Occupation. Occupation. Job. 자. 잉글리시 티처. 너 지금 생각나 앞에 주무실 거 아니야? 아니야, 아니야. 제가
That's it. That's it. Att promenera i Korea är att promenera bland bilar. Men de är i regel ganska medvetna om att människor finns i trafiken som de kör inte så fort. Det här är en typisk koreansk gata nedanför där Amanda bor. Amanda, vad säger man för ljud för att få två? Tomjongin.